Välkomna till Sagan om Isfolket-podden. Det här är avsnitt 11, Blodshämnd. Jag heter Dan och med mig har jag Anna. Hej Anna! Hej Dan! Hej, och jag har en till person med mig. Hej Kristin! Oh, hej på er! Hej, eller Blodshämnd, vad vill du att jag ska kalla dig? Vi kan ta Kristin kanske. Ja. Blodis är du ganska känd som faktiskt. Ja, en blodis då, det funkar. Ja. För er som inte är bekanta vad vi pratar om nu, så är det nämligen så att Kristin är medlem på Isfolksforumet, där hon går under nicknamet Blodshämnd, eller som jag och Dan känner henne som Blodis. Så Kristin, vi är jätteglada att du kan vara gäst hos oss idag. Det är verkligen jätteroligt. Det är jättekul. Ja, tycker jag med. Och jag tänkte, vill du börja berätta lite grann din historia med Isfolket för oss? Ja, det kan vi göra en kort version av det, kanske. Ja, alltså, det här, min mamma tvingade mig att läsa Isfolket när jag var 13 år. Jag totalvägrade ungefär ett års tid innan jag till slut började läsa. Och sen blev jag frälst, som tur var. Hur gick diskussionerna där? Det var så här, Kristin, du måste läsa Isfolket. Jag vill inte. Det blir ingen middag om du inte läser Isfolket. Ja, eller snarare att hon försökte få mig att inse hur bra de var. För hennes mamma hade läst dem, min mormor. Nästan alla mina fastrar, mina kusiner och mostrar, så att det var stor släktgrej, och som vägrade jag såklart. Men till slut gav jag med mig, och det är jag glad för idag. Får jag fråga, varför vägrar du? Alltså, jag hatar att läsa böcker. Oj! Det hade med det att göra. Och sen mammas böcker. Vilken 13-åring vill läsa mammas böcker? Nej, det är sant. Jag tycker det alltid är så intressant, eftersom min mamma var jätteemot att jag skulle läsa Isfolket. Men jag hade nog också, hade hon sagt du måste läsa Isfolket i världens bästa böcker, så hade jag också varit jätteskeptisk för mammas böcker liksom. Ja. Min mamma fick mig att läsa Rädd att flyga när jag var 13. Det är en helt annan historia, men det var rätt konstigt när jag tänker på det. Rädd att flyga, vad är det för bok? Det är en så här, extremt alternativ erotisk bok från 70-talet av Erika Jong, som är väldigt kontroversiell. Jag tror inte hon tvingade mig att läsa den, men den låg framme när vi var på båtsemester. Så jag bara, jag läser den här. Och hon bara, okej. Okay. Det var ja, jättekonstigt. Lite skillnad då. Tillbaka till dig, Kristin. Mamma stod vid bokhyllan och visade upp böckerna. Och berättade om Tengel och Silje. Så att det... Och Sol, såklart. Så till slut började jag läsa. Och jag hatade ju första boken i början. Det var ju så tråkigt. Och sen efter första boken så ville inte jag läsa mer. Oj! Jag bara, vad är det här för skit, tyckte jag. Så att, ja. Men sen sa hon, nu läser du andra boken. När du har läst den kommer du vara fast. Och jag började läsa andra boken och på typ första kapitlet var helt fast och läste klart den på någon timme bara. Så du fastnade där på sjön när hon var ute vid familjeutflykten? Typ. Ja, där någonstans. Och sen, ja, vi var uppe på semester då och jag hade bara med en bok. Det var hemska två veckor, ska jag säga. Åh, oh, fy! Ja, men sen läste jag hela serien på en månad i princip. Oj! Det gick fort som attan. Och min mamma hade ju inte alla böcker. Hon hade upp till 9. Men min faster hade alla böcker. Så hon kom en gång i veckan med en stor kasse böcker. Så det var stort det här. Och jag fick ringa och tjata på henne. Kom nu faster, jag måste ha fler böcker. Och det var, ja. Oj, på en månad. Ja, så det gick ju fort. Det enda jag gjorde var läsa. Så det var ju hela nätterna, vet jag. Mm. Du heter ju Blodshämnd på vårt forum. Varför just namnet Blodshämnd? Jag tycker om boken väldigt mycket. Och sen är det att jag älskar Villemo, vilket ni inte gör, men jag har ju alltid varit frälst i Villemo. Och då vill jag heta någon namn med henne, och Villemo var ju upptaget. Så då blev det Blodshämnd. Ja, sen var det ju där grejen med att du funderade lite på att välja Dödssynden. Ja, just det. Ja, för egentligen Dödssynden är min favoritbok i serien. Jag hade ju en sån förälskelse på Alexander när jag växte upp. Så att... Oh. Ja, olyckligt kär. Alexander. Ja. Men dödssynden lät ju så hemskt, tycker jag. Jag är ingen död och jag är ingen synd, tänkte jag så. Men en blodig hämnd kan jag vara. Ja, sen det där med att bli kallad dödis hade inte varit så roligt kanske. Nej, kanske inte. Det... Nej, Nu kommer dödis till festen, va? Det är inte så roligt. Ja, blodis är konstigt nog på forumfesten när man ja. Ropar på stan. Blodis! Ja. Ja, för er lyssnare som inte är bekanta med forumet så använder vi inte våra vanliga namn där, utan vi använder bara forumnicken. Och forumet har ju hållit igång ett rätt långt tag, för vi känner ju varandra som våra forumnick. Ja, så är det ju. Mm. Vänta, det händer något konstigt här. Det kommer in en varelse i mitt rum.
Vadå? Det är en stor svart skepnad. Han, nej, jag det ser är igenom honom. Han har någonting att säga här. Men tjenare, det är jag som är vandraren. Det är vandraren i mörkret. Oj, nu men går vi väldigt långt. Du får inte vara med nu, vi håller på i avsnitt 11. Du är ju en spoiler. Men vad då? Nej, du måste vandra iväg och komma tillbaka senare. Okej, men jag tar... Ja. Jag lämnar pizza här. Han hade med sig en bit pizza till mig, konstigt nog. Vi kan ju tyvärr inte berätta vem vandraren i mörkret är, men han kommer komma tillbaka senare i våran podcast. Det vi kan däremot säga att vandraren i mörkret inte delar ut pizza i böckerna. Men här verkar han ju rätt snäll. Det finns ganska mycket tid i böckerna som vi inte vet vad vandraren i mörkret gjorde. Och han var duktig på att vandra. Så att han kanske jobbade extra som pizzabud. Varför inte? De får uppenbarligen rätt bra med pengar. Jag får be om ursäkt för den störningen. Tillbaka till handlingen. Jo, Blodis, du är ju rätt framträdande och engagerad på forumet. Vill du berätta lite om vad du gör där? Vad jag gör på forumet, ja. Jag pladdrar väldigt mycket. Är vi den som kanske pratar mest där inne idag, skulle jag tro. Du har väl mest inlägg, tror jag, va? Eller? Ja, jag ligger högst på topp där. Med runt 20... ja, ligger man i lä med mina 10 000 eller vad jag har? Ja, jag har runt 20 000, typ 22. Oj, oj, oj. Och då är det ändå du som har grundat forumet, Dan. Ja, det stämmer. Jag ligger väl inte ens trea nu? Nej. Jo. Nej. Jag tror nästan det. Aha! Det är Nathaniel som ligger före mig. Ja, som jag ville slå henne. Du har även jobbat väldigt mycket med Facebookgruppen. Ja, precis. Den skapade jag ju när forumet låg nere ett tag. Det var ju just något det. År sedan. Det krånglade jättemycket. Och jag ville desperat ha kontakt med alla igen. Och skapade en Facebookgrupp. Och fick leta upp alla. Och... Det var ett jättebra initiativ. Ja, med tanke på hur stor gruppen har blivit idag. Det är ju inte bara vi på forumet som hänger där med. Var det 35 medlemmar i början, typ så. Nej, verkligen inte. Nu är det ju svårt att få folk att gå till forumet. För alla tycker att Facebookgrupp, det är så här det naturliga sättet att umgås. Ja, men de har inte insett storheten med forumet än. Nej, på forumet finns ju allt. Det finns ju bokdiskussionstrådar. Och det är mycket lättare att hålla ordning på saker på forumet än i Facebookgrupper där allting försvinner. Sen poppar det tusen trådar om samma grej. Jo, det är jätterörigt. Jag tycker det är jättesvårt att hålla koll på allting. Men jag har ju hjälp av två andra att styra forum, Facebookgruppen idag. Så det går jättebra. Och du håller på med en annan sak också. Nämligen du är ju den drivande bakom den här nya isvåldsföreningen som håller på att sätta upp. Ja, precis. Vi har ju kommit igång nu med massa... Folk har nominerat sig. Styrelsen, så det är jättekul tycker jag. Men fler anmälningar vill vi ha. Det är dags snart att börja nominera sig. Många vill vara med i styrelsen, men de vill inte ha styrelsepost, så det är dubbelmoral där. Oj, ja. Då hoppas jag att många nominerar sig för en isfolksförening. Både jag och Dan som var aktiva i varsin under vår ungdomsdag. Vi vill ju väldigt gärna se en igen, för de var helt awesome. Verkligen, isfolksföreningar är bra. Jag har ju läst om det där. Nu har jag satt på forumet för att kolla igenom föreningarna. Och det verkar ju så kul. Så jag vill det här verkligen. Jag har drömt om i 10 år i princip. Ja, det är ju jätteroligt. Och med en förening så kan man ju då få pengar från Sver och kunna arrangera saker. Vi kan göra live, vi kan resa, vi kan ha roliga möten. Ta fram de gamla isfolkssångböckerna, ja, kanske. Mm. Isfolksteatern kanske återuppstår. Ja, isfolksteater. Ja. Ja, precis, det är bra. Men för att anmäla sig kan man lättast gå in i Facebook, på Facebookgruppen och söka upp Kristin Wilenius. Och sen skriver man till mig om vilken post man vill ha i styrelsen. Och sen lite kort om sig själv, vilka erfarenheter man har. Så att det krävs inte mycket erfarenhet. Men om det är flera som vill samma post så får vi välja den som är bäst lämpad helt enkelt. Och vad heter Facebookgruppen exakt? Sagan om isfolket / forum. Så gå dit nu, hitta Kristin och skicka ett meddelande till henne. Pausa podcasten under tiden. Precis. Och sen finns det en till grupp som är till för dem som vill en nyfikna av styrelsen. Så jag tänkte inte sno all fokus från våra vanliga gruppen då. Så man kan gå in där om man vill ställa lite frågor inför andra och sådär. Och hålla koll på vad jättebra. Som händer. När siktar föreningen på att vara igång? Ja, jag hade tänkt kanske i mars i alla fall. Det är målet. Det är superbra. Det ska bli så kul. Ja, jag hoppas det funkar nu. Ja.
det kommer det nog att göra. Jag som tycker om föreningen säger att det är jättebra jobbat och det kommer nog bli av. Det känns som att den är väldigt, folk är väldigt pepp. Ja, när den väl är igång då kommer det inte vara något problem. Det är bara uppstarten som nu kräver ett litet kick här. Och sen jag ser så fram emot när det väl börjar rulla ordentligt. Jag som så här, när jag var med i isfotscenen för länge sedan så pratade vi mycket om vi skulle resa iväg. Kanske resa till liksom någon av de här platserna som isfolks utspelas till. Och det ser jag verkligen fram emot kanske att peppa igång en sån resa med isfolks fans. Ja, vad kul. Åka till dalen om den finns. Den gör ju det. Så det tycker jag absolut. Det kommer bli jätteroligt. Och lite läskigt. Fast mest roligt, tänker jag. Ja, den är inte riktigt lika läskig som i böckerna. Nej, det är ju tur det. Men på tal om böckerna, ska vi köra igång med blodshämnd? Det verkar som att det är dags för det. Mm. Men jag hörde ett rykte om att vi har en ny iTunes-recension, så den måste vi läsa först. Ja, och det ryktet stämmer. Det är Solruna som har gett oss 5 stjärnor! 5 stjärnor! Woohoo! Ja, och det är det högsta betyget man kan få. Och Solruna skriver, tack, så fint att återuppleva böckerna genom er. En glad smiley. Åh, tack så mycket Solruna. Vi blir jättepepp på det här. Vi behöver fler iTunes-recensioner. Och specifikt behöver vi 2 till just nu. För när man kommer upp i 5 så blir det bra. Gå in på iTunes, recensera oss. Även om ni inte tycker 5 stjärnor så lämna en recension. För ju fler recensioner desto bättre kommer vi dyka upp på sökningar på iTunes på andra saker än isfolket. Till exempel svenska romaner och sånt. Och det leder till att fler kommer hitta podden, fler kommer upptäcka isfolket, fler börjar läsa böckerna. Och vi vill ha fler isfolksfans. Ja! Men, över då till bok nummer 11 i den långa sagan. Blodshämnd. Ja. 1674, tror jag. Det gör vi nog, kanske. Vi har stackars... Ja, nu, Kristin, ska vi prata Villemo. Ja, Villemo. Vad tycker du om karaktären Villemo? Alltså, hon är ju... Hon är speciell. Hon är väldigt dryg på många sätt, tycker jag. Men jag kan ju bara älska henne. Det går ju inte att göra något annat. Hon är väldigt dryg och väldigt egocentrisk, visserligen. Men hon är så, alltså, jag känner så igen mig i henne. Jag är ju typ som Villemo. I alla fall när jag är kär och... Ja, i alla fall när jag var ung var jag absolut som henne. Så hon är ju väldigt... Ja, hon är bara Villemo. Det är det som vi har pratat om innan. Jag tror att många kan relatera sig just Villemo. Men jag måste fråga lite grann. Nu har du ju läst om böckerna igen. Och var det någonting som du kände var annorlunda med just Villemo när du läste om dem nu? Någonting som du så här upptäckte eller var det samma som innan? Alltså, hon är ju mer dryg, ska jag säga. Det är det jag tycker. Och hade jag läst böckerna nu för första gången, då hade jag inte tyckt om henne lika mycket som jag gjorde när jag var yngre. Men som ni nämnde i förra podden så var hon väldigt barnslig sätt att vara. Att hon kanske var som en 14-åring. Och jag var ju 13 år när jag läste böckerna. Så jag var väl på Villemos nivå. Så det kan ju handla om att det var det som fick mig att fastna. För hon var på samma nivå som mig och jag tänkte lika som henne. Så jag tror det kan vara där det kommer ifrån. Och det kanske är storheten i författandet här. Att det här är en verklig krok som biter folk fast i isfolket. Att här är en karaktär som... För att de flesta som läser isfolket, alltså någon övervägande del av publiken är nog... relativt unga tonårstjejer. Och här finns den här karaktären som man väldigt lätt kan identifiera sig med. För alla har vi ju varit förälskade en första gång. Ja, alla har betett sig så här. Ja, det har man ju gjort. Och alla har haft den här första hjärtesorgen. Och det är där vi hittar Villemo nu i den allra första hjärtesorgen som nog är värre för henne än någon annan. Oj, vad hon sörjer, stackars Eldar. Eller, ja, stackars och stackars. Vi vet att Eldar inte är någonting att ha och hon börjar gradvis komma på det. Men det tar ett tag. Ja, det gör det absolut. Jag var ju väldigt glad när hon äntligen kom på det. Att Eldar inte var så bra. För där fick vi också, det var ju där vid Marta-fallet. Men jag tror att vi går händelserna lite i förväg om vi går fram dit. Ja, inte så långt i förväg. Det hände ju jättemycket innan dess. Ja, det hände ju ganska mycket innan dess, ja. Det gör det ju faktiskt. Förlåt, vi backar bandet. Ja, Kristin får välja var vi ska börja någonstans. Var ska vi börja? Niklas och Irmelin kanske? Där, ja, det är inte i början av boken igen. Ja, vi har den här kärlekshistorien som händer i bakgrunden. Ja, och den får ju alldeles för lite fokus.
Ja, verkligen. Det känns som, okej, det fanns två personer som inte var tillsammans med någon i rätt ålder. Så att de blev kära i varandra. Men de är ju för nära släkt. Ja, Niklas och Irmelin är på tok för nära släkt. Och vi har ju sett innan att det går så dåligt när isfolksläktingar gifte sig med varandra. Vi minns alla Kolgrim, det gick ju inte bra. Och här reagerar jag direkt på det de säger i slutet av boken. Att, men det kommer ju en drabbad ändå i varje generation. Så det spelar ingen roll att de är släkt med varandra. Nej, det är sant. Men jag tror väl att de tänker att det kan ju komma... om man tänker nivån på drabbade så har vi ju nivå sol som är hårt drabbad men välskap, vilket inte tar livet av morden vid födseln. Och sen har vi värsta nivån som är Kolgrim. Och Kolgrim. Åh. Man kanske tänker att ju närmare besläktade de är, desto mer ökar chansen för en hårt drabbad. Och det har de ju faktiskt bevis på, för Kolgrim har ju faktiskt fötts. Just det, och de var ett led, de var sysslingar med varandra, medan Niklas och Irmelin är bryllingar, vilket också Willem och Dominique. Men om vi går tillbaka där, Tengel till exempel, hans mamma och pappa var ju inte släkt alls, och han var ju väldigt hårt drabbad. Det är sant. Jag tror att det går att hitta flera hål där. Det känns som de är lite överförsiktiga, och jag förstår ju dem, men som du säger... Så det kommer ju komma en drabbad oavsett. Frågan är bara när. Men däremot tycker jag den här historien med Niklas och Irmelin kommer lite från ingenstans. Vi har inte fått någon förvarning alls om det här, tycker jag. Nej, och det kanske beror på att Niklas är ett par helande händer och Irmelin inte har någon karaktär överhuvudtaget. Ja, kanske. Och sen att vi har följt Villemo i hennes värld. Och hennes värld har ju varit hemskt på grund av hennes hjärtesorg. Ja, det här är mycket ur Villemos perspektiv. Mycket mer än böckerna har varit tidigare, förutom Vinterstorm då, ur en persons perspektiv. Och jag noterade speciellt att vi faktiskt går in, när hon är så sjuk på slutet, då är det ju boken skriven i jag-form. Och det har ju aldrig hänt förut. Då är det ju verkligen hopp och hej. Men jag tänkte på just det här med att Niklas Irmelin är så mycket i skymundan. För jag drar en annan parallell till Bödens dotter. Eller Märraflårens dotter som vi numera har täckt om den till. Märraflåren. Där har vi Hilde som först blir kär i Andreas. Och sen blir kär i Niklas. Men där händer liksom historien Eli, Andreas på något sätt som är så här, som man ändå får mycket hintat i liksom små grejer att Andreas ofta kommer upp. Och att Eli och han liksom ändå ser på varandra. Man får det väldigt hintat. Här får man ju ingenting med Niklas och Irmelin. Ingenting alls. Så jag är helt med, liksom, det kommer verkligen mitt utifrån ingenstans. Hade inte Irmelin, hade Irmelin Niklas varit, hade någon av dem inte varit av isfolket så hade jag varit bara så här, det här är en världens dåligaste uppbyggda kärlekshistoria. Jag hade gillat om de hade pratat med varandra först. Ja, lite grann. Men samtidigt kommer det som en chock och vi får inte tid att bearbeta det heller. För sen försvinner ju Willemo i princip. Ja, som hon brukar göra. Det blir jättehemskt och jobbigt för dem att de inte får gifta sig, men sen så händer Willemo över hela boken. Ja, och det man kanske kan argumentera då är att boken verkligen är från Willemos perspektiv, så det här är hur hon uppfattar det. Jag vill ju kommentera vad Willemo råkar ut för här i början. Alltså, det smyger folk på henne och folk frågar om henne. Men ingen lägger märke till det, utan det är så här, det ställs skumma frågor om Willemo, men ingen noterar vem det är som ställer frågorna. Och sen finns ju då den här planen att döda henne. Mm. Och om vi tittar från vallarbondens perspektiv så skulle jag vilja se hur den här planen ser ut. För han har ju avsatt ett antal män, deras uppdrag är att döda Willemo. Eller hur? Ja. Ja, och de har redan tagit eldar och nu är de ute efter Willemo. Så man antar ju, jag antar bara att det är de här fyra ungefär, som de som dödade eldar. Eller motsvarande styrka, det är ett gäng personer som tänker ha ihjäl Willemo här. Men hur dåliga är de på det? Ja, de spenderar, så det går någonstans mellan 4-8 veckor. Där de spionerar på henne, ställer frågor om henne. Men det känns som de skulle kunna lösa det på en... kvart genom att bara gå in på Elistrand och ha ihjäl henne, för där finns Caleb, Gabriella och några tjänare. Men de kommer fram till då, efter sin långa och noggranna planering och alla sina omsorgsfulla frågor om Willemo, då kommer de fram till, okej, vi ska rida ner henne på den här stigen.
Och då är frågan, vart stod du med hästen? Stod de och väntade tills hon gick ut för att sen rida efter henne? Vi fördelar Kalle, han får stå här på stigen med hästen. Sen har vi en kille som kollar i början av stigen. Ja, nu kommer hon, då skickar han iväg kille nummer 3 som meddelar Kalle. Ja, hon är på gång, rid för stigen. Och så går hon bara av stigen och springer in i skogen. Det är väldigt mycket arbete för att få tag på en enda flicka. Som också dessutom Villemo strövar rätt fritt omkring. Ja, hon lallar omkring hela tiden, så om de har någon som bevakar Eli Strand, då kunde de ju bara ta henne när som helst, tycker man. Kan det inte vara isfolket blodet där på något vis? Villemo syftar är ju inte uppnått än. Hon är utvald av en anledning. Ja, att hon helt tursamt då klarar sig. Ja, kanske är Sol som är med där bakom. Det tror jag faktiskt en del på. Att de bara så här, men det är liksom att de skyddar henne på något sätt kanske. Sol och Tengel är där och skyddar Villemo. Jag kan köpa det delvis, men jag tycker ändå planen är väldigt dålig. För sen när hon väl lallar iväg till Svartskogen, så kommer de på så här, vi kan lägga en snara på vägen. För att självklart är det hon som kommer vara nästa person som kommer tillbaka därifrån. För de i Svartskogen, de går aldrig på vägen. Men den här fällan är så dåligt arrangerad så att hon bara, oj, här har någon lagt en snara, det verkar farligt, den tar jag bort. Och sen också i och med att de ändå är ute efter alla i Svartskogen, hade de inte bara kunnat så här, när hon är uppe, rida in, ha ihjäl, bränna gården och skylla på att det var en mordbrand. Jag tycker det är väldigt oklart hur mycket folk det är på Svartskogen. Inte lika många nu. Hur stor är Svartskogen-familjen? Flera generationer, va? Ja, för Vallar får vi... Han är ju själv och så har han sina man, män som han delar med fogden på något konstigt sätt. Ja. Men Svartskogen känns som att de är jättemånga. De har ju gått åt i den här blodsfejden. De har ju liksom... Flera har ju dött, men... Det känns så väldigt konstigt. De bor där uppe och de vill inte ha någonting med alla att göra, men de är liksom, som du säger, flera generationer. Och vi får väldigt lite personer i Svartskogen-familjen. Det finns någon slags patriark där, Gammelsvartskogen, som är med och pratar ibland. Gammelskogen. Ja, och sen har vi Ivar då, som är med i fighten senare. Och så hade vi någon bror i förra boken. Men han var död nu, vad jag förstod. Mm. Så det känns lite luddigt. Det hade varit kul att få lite mer historia. Alltså det, för det är bara Villemo allting här. Mm. För jag tycker ju verkligen att Svartskogen-klanen är ganska intressant. Sådär. Man hade velat veta mer om dem. Jag vill egentligen ta upp den här tråden med att de har en stamfader, Svartskogen, som har förgripit sig på sin dotter. Och de har en, liksom, en dålig efterlinje som hade varit jätteintressant. Som det känns som att det är planterat där för att vi ska få veta mer. Men sen så bara, i den här boken blir det ingenting med det. Nej, det känns som att de tappade tråden där. De byggde upp det så bra där och sen försvann det bara. Ja, men precis. Ja, och deras motsättningar med isfolket, de känns ju väldigt luddiga. Det är så här, ni är för snälla, så här, vi tycker inte om er. Särskilt när de börjar liksom stryka åt rejält. Att de inte då bara så här, ja men hallå, det är faktiskt någon som försöker ha ihjäl oss. Kan ni hjälpa till det här? Ja, vi har blivit mördade i 50 år, men vi vill inte klaga. Nej. Men sen tar ju mordplanen lite fart faktiskt, när de knuffar ut henne i Martahålet där. Åh. Det är väl det enda bra mordförsöket. Ja, det var väldigt smart tycker jag. Ja, och där blir boken riktigt spännande faktiskt. Det är väldigt spännande. Vi får ett bra mordförsök. Villemo som får självinsikt på ett sätt som bara ett fall utanför en klippa kan göra. Och en jättebra insikt i att Eldar var faktiskt ingen bra snubbe. Nej, slänga ner folk i hål verkar elakt. Ja. Det är inte så bra. Jag tyckte också att det var väldigt fint med Martas föräldrar och att de gick dit för att lägga blommor och att de räddade henne. Och så, ja, det var en riktig höjdpunkt. Ja, det är fint på något sätt. Som att de fick rädda någon annan istället för sin dotter ändå. Ja, men precis. Och då är det dags att börja skriva brev till Dominik. Kristin, hur skulle du säga? När förstår Villemo, eller när börjar Villemo känna någonting för Dominik? Det hände väl redan i förra boken? Ja, det tror jag hände redan i förra boken. Hon börjar få upp en bild av honom. Men det är väl nu när hon börjar skriva till honom när det verkligen kommer. Eller efter hans svar i alla fall. Ja. Det är där, efter hans svar. Då kommer det. Men Dominik har varit team Villemo hela tiden. Ja, det har vi fått hintar om ju. I Vinterstorm var det hintar hela tiden. Och här i Blodsen kommer det mer och mer. Men han säger det inte rakt ut. Så det är spännande. Jag gillar deras brevväxling på ett sätt, för då får vi lite mer substans på deras historia.
Det är ofta riktigt bra isfolk att folk skriver brev till varandra faktiskt. Men jag tror Margit gillar den berättartekniken. Ja, men det funkar ju väldigt bra, för här får vi en bild av Dominic och Villemo. Det är inte som Niklas och Jermelin, för det är ingenstans var de kära. Här får vi se hur det växer fram lite grann. Ja, hade vi inte kunnat få läsa Niklas och Jermelins brev också? Det hade varit roligt. För de skrev ju brev till varandra. Gjorde de? Ja, de sa ju, när Villemo ber om att få skriva brev till Dominic på slutet, så säger Caleb att Niklas och Jermelin skriver brev till varandra hela tiden när hon är i Danmark. Ja, just det. Så då måste ni också få göra det. Och visst var det nu att vid det här stadiet i sagan hade Margit fått in att hon hade kunnat skriva hur många böcker som helst. Jag tror det. Så att Niklas Irmelins historia i brevform hade jag gett rätt mycket för att få läsa. Det hade ju funnits tid för det, tycker jag. Korta ner lite av tiden i ladan, kanske. Så det är en uppmaning till fanfiction. Skriv Isfolket 11,5 Niklas och Irmelins brevväxling. Ja! Föreningens nya uppdrag. Ja. Och i och med att Irmelin är i Danmark, eller hur? Ja. Då får vi mer Cecile och Jessica och Tankred. Ja! Ja. Och Örjan Stege! Ja, precis han, ja. Den skånska hjälten. Och Gabriella kom ju med också. Hon var ju där borta. Ja! Ja. Mm. Det är jättekul. Bara skriva. Skicka in det till oss. Kom igen nu. Men jag tycker vi missar någonting innan vi hoppar till Martahålet. När Villemo och Emelin är på vinden. Ja, just det! På vinden, ja, den här vinden som ingen någonsin är på tydligen. Fast nu var det någon som hade ställt upp julsaker där. Men här har vi en riktigt, riktigt bra plantering. Om Svartskogen-planteringen bara crashed and burned, så är vinden en av de bästa planteringarna i hela sagan. Det är den. Kom ihåg Gråstensholms vind. Gå upp på vinden, eller gå inte upp på vinden. Någonting är fel på vinden. Den där vinden. Så det är ett bra att du sa det, för det är de bästa tillfällena i boken. Ja, ni brukar vara så duktiga på att nämna vinden i alla andra böcker. Så. Ja, vinden får vi inte glömma. Vi är fans av vinden. Det är någon annan som gillar vinden där också. Ja, man är rädd för vinden här kanske. Ja, det förstår jag. Någon säger, gå inte upp på vinden. Det är farligt. Jag tycker det är ganska, ganska mycket och fina planteringar om Satans fotspår också. Ja, det är det. För vad har hänt Gudrun? Ja. Hon är ju död. Ja, nej, nu spoilar vi lite för mycket här tycker jag. Nej, men det sa de. Ja, det sa de. Ja. De säger att hon är död. Eller inte här. När hon är uppe hos Svartskogen. Så att, pang väck. Precis. Ja, alltså, vinden och Gudrun kanske man ska tänka på. Jag tycker jag kanske nästan måste läsa den sista orden i boken bara. För att här är också, jag gjorde det här i en bok och då fick jag jättemycket kritik. Men den allvetande författaren som förutsäger framtiden, det kan vara väldigt effektfullt. Jag tyckte Margit fick till det riktigt bra här. Så nu läser jag slutet av boken helt plötsligt. Det får man göra. Men långt därifrån hade Satan redan satt sina fotspår på jorden. Ingen hade sett dem än och lång tid skulle gå innan någon fick öga på dem. Mycket vatten skulle rinna i älvarna innan Niklas och Dominic och Villemo tvingades stå ansikte mot ansikte med sitt livs mest fasansfulla motståndare i den strid de var utvalda från födelsen att kämpa. Ja, Satans fotspår. Min favoritbok! Du kanske får en ny favoritbok efter vi läste om serien. Ja, det är inte omöjligt. Nästa bok. Jag har lite ångest inför den också nu faktiskt. Ja, men det där stycket var ju så bra. Jag får ju rysningar när jag hörde läsa det där dagen. Åh, jag fick också rysningar när jag läste det. Men nu har vi hoppat igen, så nu går vi tillbaka. Vi har varit på vinden. Vi har brevväxlingen och vallarbonden ute till Villemo. Och vi har ju den här... En sak som jag måste ta upp här är ju Villemos fantasi om bergakungen. Ja. Ja, jag måste säga att jag gillar den jättemycket. Var det bara jag? Nej, jag också. Nej, den är jättebra. Väldigt välskriven. Och den kände jag så här liksom... För när jag började läsa den så var jag så här... Åh, undrar hur den var. Den kanske var lite skämskudde på. Så läste jag bara, det här är en jättebra, jättebra sexfantasi. Man kanske borde använda den. Ja, om jag hittar en skog som är i fred från folk. Alltså jag är fortfarande... Det är en jättebra fantasi. Och här blev jag verkligen så här... Oj, nu är Villemo vuxen.
Jag har svårt att koppla ihop Bergakungen och Dominique. Han känns inte så... Bergakungen känns mycket läskigare än vad Dominique är. Men det är ju inte Dominique. Det är bara någon som är liknar honom. Har han mer djurisk. Är det inte så han beskrivs? Jo, det är nog en bra tolkning. Mm. Och det tycker jag är... Ja, det är så bra. Jag måste... Mm. Och det är svårt att fantisera om liksom för Willem att fantisera om Dominique när liksom hon inte själv är klar vad hon känner för det. Det är en bra, väldigt snygg fantasi. Sen händer ju misären igen. Jag måste inflika det också att det här som jag förstår det, hon onanerar ju där i skogen. Japp. Och en diskussion vi hade på forumet faktiskt förut att det går inte att skriva såna här scener med män som är personer. Alltså, kvinnlig onani kan vara så vackert i en bok. Men om det vore en kille som låg ute i skogen och runkade där, det skulle liksom bli ganska, ganska dåligt. Får ju Klas med trädet. Ja, just det. Just det, ja. Klas och trädet. Det var inte lika upphöjt erotiskt vackert. Nej, det blir inte. Jag tror att det finns på forum någonstans, finns det något, när jag gjorde ett försök att skriva en erotisk scen om en onanerande man. Vi får se till att rota upp den och kanske länka ut den. Så ja, vi ska inte läsa upp den i podden. Nej, det här är faktiskt en podd vi satsar på att ha riktat till alla åldersgrupper. Just det. Jag har nog redan brutit mot de reglerna, tror jag. Ja, ja, ja. Elend och misär ska vi ha istället för onani. Ja, vallarbonden får ju tag på Villemo. Vänta, innan dess så vill jag prata om Ivar Svartskogen. Ja, just det, ja. Då får du prata med Ivar. Och sen tycker jag att vallarbonden är lite... Han är ju en så här genomrutten Margit Sandemo-karaktär. Men han är lite komplex för att han beskrivs som väldigt fet och otymplig. Men hans första reaktion ändå när Ivar Svartskogen då, som verkar vara en relativt kompetent jägare, är ute och springer i skogen, så ska vallarbonden ut och skjuta honom alldeles själv. Och lyckas med det. Det är väl kanske inte så mycket hans hjärna som tänker som att han vill döda alla Svartskogen. Ja, han verkar ju väldigt oplanerad i det här. Det kanske förklarar varför hans mordplan var så himla kass också. Ja, om planen är vi ska döda dem. Hur då? Jag bara gör det. Men jag tycker den här striden mellan Ivar Svartskogen och vallarbonden är väldigt bra faktiskt. Det tyckte jag nästan var den bästa scenen i hela boken. Oj, för de har sin shootout där liksom. Det var väldigt annorlunda från grejer vi har läst tidigare i Isfolket. Ja, det är definitivt. Det är liksom det är en scen som kanske skulle passa väldigt bra i liksom en krigsbok. Ja. Det är sån här stämningen liksom, de känner av varandra och liksom ja, vem kommer komma härifrån levande? Exakt. Ja, men sen ska vi få tag i Villemo då, och då börjar ju det riktiga misären. Mm. Och planen här var ju ganska bra. Ja, kan ni uppdatera mig på planen? Jag har glömt bort den. Ja, men vad var det? Han får den här mannen och tortera henne. Vad hette han? Han som skulle tortera skaktval där. Nej, men först hur hon blir fångad. Att fogden kommer dit och arresterar henne för häxeri. Nej, inte häxeri. Vad gör han arresterar henne för? För upprors... Ja, just det, uppror, ja. Och... Sen fixar hon att det kommer en annan person ridande och säger till fogden då, så att han har en ursäkt att han blir oskyldig. Att hon får gå, men då måste hon gå hem själv. Och då kan de ta henne. Så det var väldigt invecklat och genomtänkt. Tycker jag. Med tanke på hur dåliga de har varit på att fånga henne eller lyckas stödja henne i hela boken, så kommer den där planen. Det var jättesmart. Jag tror att det kanske kan vara fogden som kommit på den planen. Det låter alldeles för smart för att komma från vallarbonden. Ja, jag är lite svårt att förstå fogden och vallarbondens relation också. Det känns vi är onda, så därför har vi ett partnerskap. Kanske att de kanske dricker tillsammans. Ja, i och för sig, de har ju båda män av makt, så de har väl sin lilla klubb där kanske. Herrklubb. Ja, onda klubben. Istället för att dricka whisky, spela biljard, så smider de mordplaner och torterar bönder i lador. Ja. För när de fick tag på Villemo så slängde min henne i en lada. Och därför vi återse. Vem får vi återse? Skaktavl! Ja! Ja, actionhjälten! Skaktavl! Norges sanna kung! Ja, så nu drog du kanske lite långt. Nej, men så är det. Han vill jag se fanfiction också. Bok 11,7. Skaktavl. Äventyr. Okej, det kommer nog inte lyckas. Nej, det kommer nog inte lyckas. Men han är en väldigt rolig karaktär. Jag tycker han är så tråkig. Lite tråkig är han nog faktiskt. I alla fall i den här boken. Alltså, han ska skydda Villemo bara.
Han är bara ädel. Men vad händer mer nu i ladan? För nu är de faktiskt i ladan. Ja, Kristin, du kan ju få berätta vad som händer i ladan. Ja, vad händer? Hon träffar ju på Einar då. Eller ska vi säga skaktval, eller vad heter det? Skaktavl. Ja, skaktavl, säger vi. Skaktavl, ja. Hon träffar ju på varandra. Och känner igen varandra. Och sen dyker ju hon reda på den tredje fången som är där. En hemsk mördare. Mm, och där så håller det ju på att gå riktigt illa. Men här är det ju bra att den här mördaren faktiskt finns där. För nu får vi ju äntligen en liten hint om vad Willemo kan göra. Och det var inte dåligt. Hon gjorde ju ingenting, bara att hennes ögon lös i princip. Ja, hon verkar ju ha någon slags magisk influens. Hennes ögon lyser och hon kan kontrollera honom till viss del. Alltså säga saker som man måste lyda. Just det, hon hämmar ju efter solen där, ja, och upprepar solsord. Och det fungerar. Så det här verkar ju vara en väldigt användbar kraft. Och jag tror att den är så överraskande för att den kommer från just Willemo som inte har gett intryck av att vara en så auktoritär person. Och plötsligt är hon jätteauktoritär och hej och hå. Den scenen tycker jag är fräck. Ja. Jättebra. Så ut med mördaren och så tror de att Skaktavl ska bli kär i henne. Men han är ju så ädel så att han vill ju bara ta hand om henne. De har sin tid i ladan där. Och sen så kommer ju Dominic in i bilden. Ja. Här har jag synpunkter igen. Ja, börja med dem. För när Dominic ska rida ut och han säger ja, ge mig 3 dagar ska jag lösa det här. Och så säger Brand, tror jag det är. Nej, men det finns krypskyttar överallt. Och då berättar Dominic att han har spindelkänsla. Spindelkänsla? Ja, han kan känna liksom onda intentioner för att ingen kan krypskytta honom för att det kommer han att upptäcka. Men hade inte den förmågan försvunnit? Ja, jag tycker Dominics förmåga är väldigt varierande baserat på vad historien kräver. Kristin, vad tycker du? Ja, jag vet faktiskt inte, för sen han blir ju tillfångatagen på Vallar ändå. Hur lyckades han bli tillfångatagen om han nu kunde känna på sig de här onda tankarna? Så jag vet, det känns lite, ja jag vet inte, som, han kanske ljög för Brand. Han vill ju ut och hitta sin kärlek. Det skulle faktiskt förklara det. Det här med vita lögner där man bara så här, kommer ni komma på mig så, vad ska ni göra liksom? Det här måste fungera jättebra isfolket. Du kan ju säga vad som helst om du är en av de här 3 gulögda. Så här, nej men nej, jag kan inte äta det där för att det påverkar min magi. Jag tror att du drar det lite långt där. Jag måste ligga och sova till lunch för att annars blir min magi sämre. Det kan funka. Men han blir ju tillfångatagen och det blir ju jättedålig stämning. Han knallar ju rakt in, bara, nu ska vi förhandla. Bara, nej, det ska vi inte. Du ska vara i ladan. Jag är svensk kurir, vad ska ni göra? Vi hatar svenskar. Och ingen vet att han är där. Det är en jättedum plan. Ja, det är en så dum plan. Ja. Och varför tog han inte med Niklas? Ja, men precis! Ja, det gjorde han ju förra gången i förra boken. Och då gick det jättebra. Men Niklas gick runt och gjorde en Willemo, verkar det som. Och sa, nej, Niklas är ju arg. Jag får inte min flicka, så nu tänker jag gå och gräma mig. Ja, men ändå. Dominic tycker han ska rida ut själv är ju kanske det mest korkade som har hänt sedan... Sen att Willemo föll för eldar, kanske. Ja, precis! För hade Dominic tagit med sig 1 eller 2, i alla fall sagt vad han var på väg, så hade... tiden i ladan blivit kortare. Men nu får vi istället Skaktavl åker ut. Och Dominic åker in och upp på en vägg. Ja. Och stackars Skaktavl kastar sig ut för stupet där. Mm. Det är rätt modigt av honom faktiskt. Väldigt modigt. Och väldigt... Det var bra tycker jag. Det leder till bra saker och det var trovärdigt ändå. För han visste ju att han skulle dö. Och sen är vi fast i ladan. Dominic och Willemo är i ladan. Go. Men där har vi Willemos bästa när hon vill få dem att skära ner Dominic från väggen. Det är där hennes kraft trädde fram igen. Ja, just det. Ja. Det gör den verkligen ännu starkare. Och det är där hon härmar Sol och använder hennes ord som hon använder för att rädda Meta. Så det är också lite kul tycker jag att hon återupprepar historien. Har Sol redan haft sina repliker här, eller kommer de lite senare? Kommer senare. Ja. Så det måste ju vara någonting hon har hört från uppväxten när de berättade om hur Sol räddade Meta. Så det är jättekul, tycker jag. Det är jättefint. Men jag tycker att de kanske kunde gjort lite mer. Alltså, Willemo hade varit
mer bekant med sina egna krafter så hade hon ju kunnat lösa allting här. Ja, kunnat ta sig in på andra sidan så rent magiskt. Ja, släpp ut oss. Skär ner honom, släpp ut oss, lås in er själva. Ja. Tack. Jag förstår inte riktigt. Jag tänker skylla det här helt på dem som står bakom Villemos förmåga. Varför det är så viktigt att Villemo inte får ha koll på sina förmågor. För det leder ju bara till massa... Varför skulle inte hon fått reda på den från första början som Dominic och Niklas? Det kanske kommer en förklaring senare. Ja, men jag vill reda på det nu. Jag med. Vi får vänta. Som sagt, då hade hon varit ute ur ladan nu. Men det gör ju Villemo till den intressantaste av de tre ändå. För att hon... Man vet inte vad hon kan göra. Hur mycket sol är hon? Ja, och det är därför hon har fått 4 böcker, kanske. Så kan det vara. Det är ett litet mysterium. Och här har vi då massor av närhet till hennes älskade, men ändå skilda åt av den här väggen. Och här tar ju deras historia riktigt fart. För här så blir det ju, det som vi anade i breven är ju nu liksom utslaget så att säga. Jag älskar ju allt det där. Det är det som är det bästa på hela boken. Mm. Ja, men jag tycker det är jättefint att de faktiskt... Jag får erkänna, jag har inför den här podden nu har jag läst boken 2 gånger. Och första gången jag läste den så tyckte jag att fast det är lite orealistiskt att de hittar varandra så snabbt. Men andra gången så var jag helt så här, men det här är helt logiskt. Ja, det är ju väldigt speciella omständigheter så att de snabbar ju upp processen. Ja, de blir illa tvungna. De kanske dör. De blir tvungna att kasta sig ut i det och det är ju underbart. Det är väldigt romantiskt. Jätteromantiskt när... Ja, det är jättevackert. Jag har ingenting mer att säga om det. Det är fantastiskt fint. Nu kommer jag på en till grej att klaga på. Nu låter jag väldigt negativ, men jag vill föra till protokollet att jag tycker väsentligt mycket bättre om den här boken än om Winterstorm. Jag tycker att det här var en mer spännande historia och ja, det finns många delar av den här boken som är riktigt bra. Mm. Men helt plötsligt så kommer... Jag tycker Villemos språkbruk är lite... otydligt, lite varierande. Hon är en adelsdam ibland och ibland pratar hon vanligt. Men här i 2 sidor så kanaliserar hon Margit och är plötsligt en 60-årig författare som vill uttrycka sina åsikter om kristendomen. Så vi får den här föreläsningen som kommer att komma tillbaka ganska många gånger i sagan. Om hur dumt det är med kristendom. Ja, den föll inte riktigt väl eftersom Villemos utmålas som en rätt. Och hon är ett barnslig och så kommer den här utläggningen. Det funkar inte. Och det har väl gått 1 år sedan förra boken? Högst. Eller kanske samma år till och med. Jag tror det är samma år. Vad kan hon ha lärt sig om kristendomen sedan dess? Hon går ju inte i kyrkan eller ingenting. Nej, och här känner hon både kättare och hedningar, säger hon. Och det gör hon ju inte. Och uttrycker att deras så här godhet finns i alla fall och... Det är alldeles för... Det är en jättekonstig situation att prata om det här överhuvudtaget. Hon ligger där och är sjuk och eländig. Och åsikterna är konstiga. Det hon säger är, liksom, passar inte på henne överhuvudtaget. Ja, men det känns som att nu är det Margit som skriver igen. Och då blir det igen den här känslan av att skriva en på näsan som inte riktigt funkar. Och det här kanske är det allra tydligaste fallet hittills. Men den övriga, när de håller varandra händerna genom gallret där, och det är jättefint. För det känns ju som det är jättekört. Och för parallellt med detta har vi ju den lilla återföreningen med Jespers familj. Ja. För de hittar skakttavl. Jesper, Lars, Marit och Elisa. Ja. Lilla Elisa. Pyttelilla Elisa. Som verkar väldigt utvecklad för en 1-åring. Ja. Är hon bara 1 år här? Jag tror att det stod att hon var en 1-åring. Är hon bara 1 år? Men hon pratar och springer omkring och... Ja. Bra jobbat Elisa. En duktig 1-åring. Ja. Alltså hon är ju smartare än de andra i sin släkt, så det ska väl märkas rejält. Ja, det är inte så svårt att vara smartare än Jesper då, för han framstår som en riktig plantskalle. Herregud. Jesper. Det här. Jesper var smartare än båda sina föräldrar. Åh, gud. Det var Klaus i så fall. Och sen tyckte jag väldigt talande att Jesper inte hade varit på Lindalen, som alltså ligger runt hörnet, på 20 år känns det som. För Brand vill absolut inte träffa honom. Nej.
Jag fick nog honom i kriget, bara hålla honom borta. Det var jättepinsamt alltihopa med kriget. Ah. Men Jesper tycker att Brand är hans bästa kompis, men det verkar inte som att de har setts på evigheter. Nej, de lever ju helt skilda världar, det får man ju komma ihåg. Men jag tycker Jesper har förändrats, som man läser i Avar i längtan eller dödssynden. Han var mycket smartare på den tiden. Ja, faktiskt. Ja, det var han definitivt. Han tog i hand om Brand när Brand var sjuk, och nu framstår Jesper som en idiot, typ så här. Ja. Korkad. Han kanske är dement, det kanske är det hon försöker säga. Det kanske det är. Men de hittar i alla fall skaktavlor, och det leder ju till bra saker. Alltså, när, just när de är i ladan och allting känns som att nu går det åt helvete, nu kommer båda dö. Då såg jag ingen ljusning, och då visste jag ändå att skaktavl händer. Men just då kände jag bara att nej, de kommer aldrig hitta dem. Ingenting kommer bli bra, allting är misär. Det är en väldigt bra sinnesstämning i och för sig av Margaret lyckas fånga, men jag var verkligen helt så här att det kommer gå åt helvete. Nej, jag tycker det var väldigt bra. Jag tänker på tv-serien om hur det här kommer bli. Om det blir en tv-serie. Mm. Att avsnittet slutar med att man får se att de hittar honom. Det är ju en sån perfekt avslut. Det är jättebra avslut. Herregud. Ja. Nu vill jag ännu mer se den här serien. Jag ser fram emot att se det i Rays böcker också. Ja, det. Ja, det ser jag jättemycket fram emot. Och se hur vallabonden ser ut. Det ska bli kul. Se hur bergapunden ser ut. Oj. Hela den scenen. Oj. Det är den första. Jo, för det är den första alltså onaniscenen som är så väl beskriven. Så det kommer bli jättespännande. Men från bergakungen till blodspejd. Ja, hela isfolket drar iväg och får med sig sårenskrivaren och halva socknen. De hittar dem. Tack vare Marit. Ja, Marit. De dumpar Jesper på Gråstensholm. Eller på Lindaren. Han får inte följa med. Han vill ju inte. Ja. Han glömmer ju bort Willemo och Dominic. Just det. Direkt när han kommer och in där och börjar han leta fruntimmer. Och den berömda Dyng-Johan-kommentaren. Jag förstod faktiskt inte den förrän jag läste fel och missar tråden. Nej, den Jesper, herregud. Vi ska prata mer om den när vi diskuterar fel och missar den här boken. Mm. Men vi kan ju de hittar ju Willem och Dominic. Och sen lär vi oss igen vikten av kommunikation. Prata om blodsfejder, för den säger piff, papp och Mattias. Och Niklas säger bara bam, allting löser sig typ. Ja. Det här tyckte jag ändå var snyggt och ett väldigt sandemoiskt slut. Jag arrangerade ett live på en Svenska Isfolkesföreningen resa. Just när vi var i Isfolksdalen faktiskt. Men i Slangen Säter i Norge. Och då tänkte jag liksom, jag ska hitta det mest sandemoiska slutet jag kan komma på. För det här är ett väldigt sandemoiskt slut. Genom sin godhet så kan de förhandla med vallarbonden och få Willem och Dominic fria. Genom att rädda det här barnet då. Så att planen på livet var att det fanns en jätteläskig skurk som hade varit med på flera live. En mossman faktiskt, som ju snart kommer dyka upp i serien. Och slutscenen skulle vara då att de visade att de förlät honom och tyckte om honom så mycket så han skulle ge upp sina onda vägar. Men när spelarna då hamnar i den här sista situationen så manar de istället ihjäl honom. Och dödade honom och stod och skrek. Haha, nu ska du dö din satans mossman. Det var inte ett så sandemoiskt slut helt enkelt. Nej, det var lite mer Game of Thrones över det slutet. Precis vad jag skulle säga. Inte någon sandemoiskt slut där heller. Nej, så det misslyckades. Det med vallarbondens sonson, att isfolket då ska rädda honom. Jag tycker det känns totalt onödigt och bara tillskrivet. Men blodsfejden har ju löst sig där. Och den har ju verkligen inte löst sig för vallabonden, för han kommer ju hamna i fängelse och dö. Ja, men det är hans problem. Så att han borde inte ha släppt iväg dem. Men inte ens han kan stå oberörd av deras godhet. Precis, det är ändå hans barnbarn det gäller. Och sen tycker man att det ska vara ett bra happy slut här. Ja. Eller? Ja, det blir det verkligen inte. Svartskogen, folket hamnar i fängelset och vallabonden hamnar i fängelset. Och Willemo är dödssjuk. Och ligger alltså sjuk i flera månader.
Jag får aldrig en uppfattning om hur lång tid det är, men... Ja, julen hinner passera och de är långt inne på nästa år. Så jag säger 6 månader. Ja, det är nog rätt nära. 3 till 6 månader ändrar jag mig till. Jag tänker det är 3-4 månader skulle jag tro. Om jag kollar. Mm. De har julen passerat och de är långt inne på nästa år. Ja. Och så har vi det här konstiga jag-perspektivet helt plötsligt. Men det ger ju en känsla av lidande verkligen. Och att lång tid går och allting är konstigt. Ja. Och sen vaknar hon till slut. Ja, och Dominic och hon ska få sitt äldsta. De ska kanske gifta sig tycker de. Men nej, tycker ingen annan. Nej, tycker alla. Ni får gifta er, det är jättefarligt. Ni får bli brevvänner istället. Och jag sa ju att Vintersson var en sån här bok som inte tillförde så mycket till plotten. Blodsen kanske inte gör det så mycket till huvudplotten, men det märks ju verkligen hur jävla jobbig den här förbannelsen som vilar över isfolket är. Hur mycket den faktiskt påverkar på deras liv. Även när de inte har en drabbad släkten som löper amok, så är det en rejäl sak som de aldrig kommer ifrån. Ja, och därför måste vi prata mer om Sol. För Sol har ju spökat sedan hon dog. Och här är hon ju, det är ju lite oklart om Villemo drömmer eller inte. Men här har ju Sol faktiska repliker. Och sen kommer de här visionerna, så här får ju faktiskt, här är huvudplotten. Här får visioner av det här folket som får sin by utrotad och vandrar över tundran och har det riktigt jobbigt. Och till slut kommer de till Norge. Det är väldigt, väldigt bra ögonblick i historien. Fantastiskt bra. Jag hade helt glömt att det var med i den här boken. Ja, det hade jag nog gjort. Det avslöjar ju nästan hela historien. På något vis. Hela isfolket. Ja, här är första gången den sibiriska kopplingen. Ja, och den planteras ju väldigt bra inför kommande saga. Väldigt bra. Mm. Så att, ja. Och Sol som inte kan hålla sig död. Nej, det kan hon verkligen inte. Mm. Så ja, tänkte bara vi ska ta lite grann kort och avrunda nu. Liksom genomgången i boken med vad ni tyckte. Kristin, du kan börja. Ska jag börja? Ja, jag tyckte ju om Blodsen. Det är mycket bättre än vad jag kom ihåg den som. Den har ett mycket mer större djup än vad jag förut tyckte den hade. Är ju. Men samtidigt är den lite löjlig tycker jag också på sina håll och kanter. Något särskilt du tänker på? Ja, men jag tycker lite så här. Alla trackar ner på Villemo och Eldar. Jag tycker det är så himla nedsättande åt henne hela tiden. För att hon var ju kär och det respekteras ju inte riktigt. Så jag tycker det är ganska barnsligt av alla att bara tracka ner som att det inte är på riktigt och oj han är så elak, oj han är så hemsk. Istället för att faktiskt låta henne sörja och förstå att hon älskar honom och nu är han död. Så det är lite så här, ja, nej. Ja, det borde ju ändå vara det viktiga när man är, speciellt när man är av isfolket och är så himla snäll och förstående. Ja, och här har de ingen förståelse alls för Eldar var ju ond. Jag håller ju med. Eldar var ju inte ond. Eldar kanske inte var den bästa människan i världen, men han var ju inte fogdeond. Nej, det var han ju inte. Men enligt isfolket var han ju det. Ja, det är svårt ibland. Alltså, ibland känns det som att de pendlar väldigt mycket. Det är ganska Mattias grej i förra boken är inte bekär någon från gårdarna. Det vore ju hemskt. Man bara, vad hände här? Ja, han som är kär i Hilde. Precis. Ja, det är skönt att Mattias var tillbaka i sin vanliga personlighet i den här boken. Det hade varit jättejobbigt ifall han var personligt kluven här. Jag tycker överlag att övriga isfolket får lite mer utrymme här än vad de fick i Vinterstorm. Och att de är mer lika sig själva. Ja, jag hade jättemäl sig lite mer av Niklas och Irmelin, så känns som att familjen får växa lite grann. Och det är rätt skönt eftersom vi ändå är i Norge. Ja, jag är glad att vi får se så mycket Mattias, för han är nog min favoritkaraktär i den här tidsåldern. Ja, Mattias, han är så fin. Ja, och just att han inte har något arv i sig alls, han har ingen magi eller någonting. Han är bara jättegod och har sina fina ögon och är snäll mot alla. Ja, inte hela det händer, han är bara, just det måste jag. Alltså herregud, kan vi bara prata om att Niklas är en så jädra douchebag med sina händer? Förklara. Ja, men Niklas som är så här, jag vill inte bli en tängen den gode, så jag använder inte mina helande händer. Och jag känner i retroperspektiv att vi är inne på 1600-talet där folk dör som flugor i alla möjliga sjukdomar. Och Niklas vill inte bli en ny tängen den gode, så han skiter i att hela folk. Inte bra. Han är ingen Mattias. Och jag reagerar inte över det förrän nu.
förrän jag läste en bok. Jag bara, men herregud, det här är jättesjälviskt. Jag har aldrig ens tänkt på det här. Inte jag heller, men du har ju helt rätt. Jag tror det blev som kontrast, för jag tänkte just på det på slutet när Mattias bara, alltså vi måste rädda den här killen. Och Mattias har inga helande händer, inga krafter, ingenting, utan bara, jag kör all in och jag sliter ut mig fullt. Och Niklas bara, jag kan rädda folk med händerna, men jag gör inte det bara. Han bara, okej. Okay. Gud, ja, han är hemsk, Niklas. Vad ser Irmelin i honom? Vi vet inte. Vi måste läsa Isfolket 11.5 så vi får reda på det här. Niklas säger väl någonting också om att han inte vill slösa med kraften för att den kan ta slut, underförstått. Nej, den tar ju inte slut. Han herregud. Borde snarare öva så att han visste vad han gjorde när det är dags. Ja, men precis. Men jag kan förstå honom, för Tengel blev väldigt sliten. Han blev näst på slutet av hans liv så hade han ju svårt att hålla sig god. På grund av att han hade slitit så mycket av och använt den goda kraften så mycket. Så jag tror det är kanske det Niklas tänker. Han vill inte råka bli ond. Kanske. Så kan det. Vi får också en väldigt stor bit i den här boken som vi har glömt att nämna. Vi får reda på att Tengel den gode faktiskt sejdade isfolket och har försökt vända förbannelsen och har skapat den här utvaldheten. Ja, just det. Och det efterfrågade jag ju i avsnitt 4 just för att, vänta, när gör han det? Han är ju död. Mm. Men nu kom det. Äntligen. Ja. Jag hade glömt bort det och då läste jag ändå boken typ idag. Det är jättestarkt just för att jag hade efterfrågat det. Jag bara, men när kommer det? Och så kom det i den här boken. För att det här är ju någonting som kommer att påverka sagan. Nu finns det en god kraft i varje generation också. Och vi får ju se vad den följer för regler. För nu var det den drabbade dog vid födseln. Mm. Och då blev det 3 utvalda. Ja. Hur kommer det funka i framtiden, man tror? Ja, vad händer om den drabbade överlever? Så storyn går framåt. Ska vi gå över på lite fel och missar, kanske? Ja, jag har tråden uppe. Ja, den tråden spårade ur ganska bra. Ja, jag läste den idag. Det var ju inte så sammanhållande. Nej. Här är Isfolket formen på sitt allra bästa när vi faktiskt kan ha riktigt, när vi faktiskt har riktigt, riktigt roligt. Vi modererar inte trådarna så hårt. Nej. Jesper sitter och flörtar med Lindalens kök så att han var riktigt dygnjord i sin ungdom. Heike säger, jag antar att han menar Don Juan, men inte fanns väl det uttrycket då. Det var väl Mozart som komponerade Don Juan och det var ju sedan 1700-tal. Eller Don Juan en historisk person som var känd redan på Jespers tid. Nu är jag på Wikipedia. Och den fanns faktiskt. Oj! 1630 skrevs det ett drama som heter Förföraren från Sevilla. Vars huvudperson, kvinnoförförare och gudsbespottare, just där, Don Juan Tenorio. Då finns ju Don Juan. Frågan är hur mycket Commedia dell'arte de hade i Gråstensholmsoken. Ja, och hur skulle Jesper veta om det här? Han kanske gick på teaterföreställning i Tyskland. Kanske när han var soldat, ja. Var där. Där har vi det. Nu ska vi se. Nej, för Trond dog innan 1630. Nej, då sprack den teorin. Ja. Jag har svårt att se ett kringresande Commedia dell'arte-sällskap som kommer till Gråstensholms socken och framför... Då får vi gå på Nathaniels teori att Dingson kanske var en rejäl karakar i den byn. Oj, nu får ni hålla döttrarna inlåsta för nu kommer Dim Johan. Han är den jättesexiga latrinskovlaren. Dim Johan. Flyttar folks dass. Och förför kvinnor på löpande band. Hi, how are you doing? Nu ska jag skiffla bort ditt dass. Och sen ska jag komma och skiffla över dig, eller va? Ja, det låter ju bra. Det kör vi på, tyckte tjejerna. Ja, vi får ju bara konstatera att om det är en hemlighet till Don Juan så stämmer det inte. Och Dygn Johan kan kanske vara den mest dåliga referensen till en riktig karakar någonsin. Sen har vi en norsk inlägg här där det står att det står Dong Johan i den norska boken. Dong Johan? Det ger mig helt andra associationer. Som är typ kuk Johan. Ja, men det förklaras. Ja, för om de menar
Om de menar kuk-Johan istället för dygn-Johan så får allting en helt annan vinkel. Den legendariska förföraren. Kuk-Johan. Ja. Ja. Antingen, det här är ju någonting som är väldigt konstigt i alla fall. Det är någon som är arg på framsidan av boken. Ja. Vad var det om? Ja, jag tycker väl att det var Dominik och Villemo på framsidan. Lite äldre än vad de är i boken. Men det, vi har ju en brinnande lada i bakgrunden. Vi har ett fall på baksidan av boken. Jag tycker boksidan ser rätt bra ut. Fast ändå på framsidan. Står Villemo och Dominik någonsin så där nära varandra i den här boken? Nej, det är sant. Nej, det gör de faktiskt inte. I så fall skulle Villemos hår vara avklippt. Och, ja. Ja, okej, den är fel helt enkelt. Ja, det är sant. Men, alltså, Dominik ser ut att vara typ 40. Ja, han ser jättegammal ut. Och lite så här, jag vet inte, på min bok är han lite grå i ansiktet, han ser lite död ut. Ja, min med. Han ser ut som i True Blood, vad heter han? Bill i True Blood. Där har ja, han. Precis! Ja, det gör han faktiskt. Mm. Så Villemo och, åh gud, Dominik är en vampyr. Ja, men det ser ju på hans ögon. Mm-hmm. Dum-dum-dum. Sen kommer en massa saker om Gudrun Svartskogen som vi tyvärr inte kan prata om för det relaterar till en senare bok. Mm. Och sedan så har vi någonting om Villemos ben. Ja just det, hon klär av sig inför Bergakungen och hon drog upp kjolan över knät, hennes ben var vackra, det hade Irmelin sagt. Ja, ah, snygga ben Villemo! Någon annan hade inte sett dem utom mor och far, men Eldar hade ju sett dem. Och vallarmännen hade sett dem när de försökte våldta henne. Villemo var ju i en situation i Martahålet som gjorde att hon visade benen väldigt mycket. Ja, så det var varenda människa hade sett hennes ben. Ja, hennes ben är vackra men de är inte riktigt så här. De är inte så osedda som Villemo verkar vilja intala sig själv om. Sen är det någon som pratar om Tengels mormor som inte var hans mormor. Ja, det var, nej, inte, det var ju inte den här boken, nej. Nej, hur kom det in i bilden? Jag vet, den här tråden var nog den mest förvirrade fel- och missartråden hittills. Ja, oh, herregud. Men vi missar ju en miss här också. Vilken då? Ska vi se, det är Liv Hanna, Liv Kolgrimsdotter heter hon kanske, som nämner om Andeskaran. Att Hanna är med i Andeskaran. Ja, just det, ja. Och Hanna är ju ond. Ja, då borde inte hon alls vara med i Andeskaran. Och det är en rätt stor miss för att det är rätt. Hanna är ju jätteond. Mm, det är sant. Och det är en till miss här, men det är kanske är en liten slarvfel jag ser. Att det är också Liv Kolgrimsdotter som skriver att när Dominik och Villemo är i ladan så ligger de på marken och håller varandra i handen. Och nästa sekund så står de upp. Det är väldigt konstigt. När ställde de sig upp? Ja, det är lite skumt. Det är superlätt att missa när man skriver. Det är det vanligaste felet jag får i mina egna böcker. Var är folk någonstans? Sitter de eller står de eller ligger de ner? Gör de egentligen? Det var ju en som svarade där på varför Hanna var med i Andeskaran. Och det var ju ganska intressant alias. Eldar Svartskogen is my life. Som säger, Villemo var ju faktiskt Livs dotter. Liv, det barnet som Hanna hjälpte Silje med vid födseln. Som ju faktiskt var döpt efter Hanna. Det är kanske därför som Hanna känner sig manad att hjälpa till. För att... Och där lägger jag till då att Hanna var ju alltid för isfolket, även om hon var ond. Så att, ja, jag skulle kunna kanske tänka mig att hon var med här ändå. Ja, egenskap av isfolket. Ja, och om Sol var så positiv till Villemo också, och Hanna gillar ju Sol. Så att... Det kanske är därför. Så jag tycker inte det är jättekonstigt. Ska vi gå över på lite synpunkter då? Då har vi ju en av våra mest frekventa skribenter här, tyvärr, som inte fått någon... Vi har fått en åsikt live. Ja. Men då ska vi se. Då kan du börja, Dan. Ja, då har vi mamma Tova som säger... Boken startar lite segt när Villemo går och tycker synd om sig själv. Men den kommer igång rätt bra en liten bit in i boken med alla saker som händer. Det är en bra bok, mycket spännande, fin kärlekshistoria, oförutsägbart slut och en hel del humor och mysterier. Kärlekssagan mellan Villemo och Dominik är ganska fin, inte så barnslig och trånande som Silje och Tengel. Det går lite till överdrift när de är inlåsta i ladan när så många sidor handlar om deras längtan till varandra och deras diskussioner om sin kärlek. Men det håller sig hårfint på rätt sida om gränsen.
irritationsmoment är bland annat när Dominik går till vallarbonden och ber snällt om att han ska släppa Willemo fri. Men hallå, så naiv kan väl inte ens han vara. Mattias kanske, men inte Dominik. Mer än lovligt korkat. Och så skäller de på Tarals intellekt. Ja. Scenen jag tycker om, när de ska piska Dominik och Willemos ögon börjar lysa av eld. Favoritkaraktär, okej, jag får väl säga Willemo då, men Jesper är väldigt nära första plats. Oj. Citat, Lars, i Jesu Kristi namn, om du vill oss ont, vänd tillbaka dit du kommer ifrån. Bra sagt, Lars, mumlade Jesper, i Jesu namn, dra åt helvete. Ja, det är fint. Så har vi Heike som skriver, Blodsund är från, till skillnad från förra boken rätt spännande och den innehåller flera fina Willemo och Dominik-scener. Jag tycker om scenerna med Willemo och Dominik i ladan. Tycker om hur de känner varandra på ett nytt sätt, hur de berättar om sina fantasier och söker tröst hos varandra. I andra den här skalan finns en till bra scen och det är när Willemo hänger över Martehålet. Förvisso är det inte alls realistiskt att de lyckas få tag om en björk mitt i fallet som orkar hänga kvar. Men hela avsnittet ger mig ändå panik och handsvett. Jag älskar också den stora milstolpen i skaran. Det vill säga när förfäderna visar sig för första gången. Sol har väl i sig varit med innan, men här är alla andra med och hjälper Willemo. Det konstiga är dock att Willemo ser han i andeskaran. Hon var väl aldrig med de goda andarna. En smårolig scen är när Willemo bekänner sin kärlek för Dominik och de pratar om att gifta sig. Det är deras högsta önskan. Ögonblicket senare vill Dominik höra om Willemos fantasier och hon svarar att hon inte kan berätta eftersom hon inte känner honom. Jag har lite svårt att tro på deras djupa kärlek om de inte ens lyckas känna varandra. Det är inte så många roliga scener i den här boken. Men i det som finns figurerar alltid Jesper. Jag skrattar mest när Jesper skriker i Jesu namn åt helvete. Gamle Jesper framstår för mig som en mycket ensam person. Han får inte till det med kvinnorna längre. Han får inte följa med när alla andra ska söka efter Willemo och alla tycker han pratar för mycket. Jag tycker lite synd om honom, men hade antagligen inte heller orkat med honom. Lite allmänna för det blir lite krystat när verkligen så ska läggas in i berättelsen. Ett exempel finns på sidan 91 när Sörenskriven ska återberätta vad Gyllenlöver sagt. Ja, jag hörde Gyllenlöver själv säga, glöm hela det förbaskade upproret. Jag kan inte döma människor som ville ha mig till kung av Norge. Lika lite som jag kan inrapportera till min bror Christian. Eller halvbror om man ska vara så noga. Den sista meningen verkar vara inklämd bara för att läsaren inte ska tro att Margit missar något i släktträdet. Där måste jag inflika där med Leonor Kristin också. Kändes också väldigt inklämt för att få in lite historia. Med blå tårn och grejer. Ja, just det. Ja. Kommer in på slutet där och berättar att just det, Leonora Kristin får vi inte glömma bort. Precis. Tillbaka till Heike. Som också funderar över detta med att Annette orar sig för att Dominik aldrig gifter sig. Citerar. Tror du pojken vore lik Alexander Paladin? Att han har onaturliga tendenser? Heike säger, jag visste inte att Alexanders läggning var allmänt känd. Inte ens tanken visste ju det när han blev utpressad av hans fart. Eller har jag missat något? Jag vill inflika någonting där också. Det får du göra. Jag är inte säker på att Mikael har skrivit ner någonting som han har visat för folken om släktkrönikan. Han har ju skrivit ner saker, men har släkten läst allting han har skrivit? Det tror jag inte. Och det känns väldigt konstigt att Alexander skulle låta det stå skriva om hans läggning och att alla skulle få läsa om det. Ja, det låter faktiskt ganska konstigt. Fast nu missar ni någonting. Nej, Cecilia berättar det här för Annette. Ja, just det! Ja, det gjorde hon ju! Kristin, du är ett geni! Jättebra! Det är också så att jag är geniet och inte sista kommentaren i tråden. Ja, du är ett geni. Ja. Ja, oh, vad bra, men då har vi rätt ut det. Nu ska vi se. Tillbaka till Heike som har sin sista fundering på Willemos och Irmelins samtal. Willemo berättar att de skrivit brev till Dominik och Ulf han inte kommer svara. Irmelin säger då, nej, det tror jag inte heller att han gör. Kanske han är redan gift, han såg ju hemskt bra ut. Heike säger, jag tycker bara det låter så olikt isfolket. Okej, postgången var så dåligt att det kan ha missat ett besked om bröllop. Men varför skulle jag inte svara på en släktingsbrev om han är gift? Sammanhållningen brukar vara så stark hos isfolk så Irmelins kommentar känns väldigt främmande. Och det får jag hålla med om. Ja, verkligen. Irmelin överhuvudtaget känns väldigt främmande för att vi har ingen bild av vem hon är alls. Nej. Vi har en till kommentar från Silja Arngrimsdotter och jag åkte på norskan den här gången. Vad tycker du om Blodshämnd? Stort sett en spännande bok som nog är den bästa av de tre Willemo-böckerna. Om jag skulle önska mig en liten förändring vid den här tiden i sagan så vore det att höra lite mer om Niklas Irmelin samt mer om Lene.
Ja, Lena, det enda vi har hört om henne är att hon håller på att gifta sig med Örjan Stege. Ja, herregud. Mm. Skånes hjälte. Efter det lilla vi får höra om henne senare så verkar hon som en intressant person. Vilken är bokens bästa ögonblick? Det allra bästa ögonblicket är när Brand visar... Ja, just det, det pratar vi inte om. Visar Willem och Niklas målningen av Tengel. Och hur de reagerar då på Tengels speciella utstrålning. Och Brand omtalar sin farfar som den finaste mannen han har känt. Ja, det var jättefint. Alltså, det är alltid roligt när de går tillbaka till Tengel och Silje. Och det här tyckte jag var väldigt... För de har ju inte sett någon drabbad. Nej, just det. Och det här var nog väldigt uppvaknande för dem. Att det är så en drabbad ser ut. Jag fortsätter med Siljes kommentar. Jag blir väldigt glad var gång någon av dem som... Från länge... Som är borta sedan länge blir nämnd. Alltså precis det jag sa alldeles nyss. Som Tengel, Sol, Tarja, Silje, Liv eller Are. Jag gillar också när Willemo förnimmer Sols närvarande. Och när hennes ögon tänds. Och när hon själv tar sina krafter i bruk och ögonen... Ja, där tändes ögonen. Vilken är din favoritkaraktär och varför? Jag tror favoriten måste vara Willemo. Hon genomgår en ganska stor förändring i den här boken. Från att vara en självupptagen... självmedlidande ungflicka till en varmhjärtad och mer mogen vuxen kvinna. Också hur hennes förälskelse för Dominique sakta växer fram. Mm. Det var våra kommentarer den här gången. Kristin, har du något mer du vill tillägga om Blodshämnd? Ja, kan inte jag få nämna mitt favoritögonblick för hela boken? Absolut. Jo, gör det. Det har jag inte gjort. Det är det här när Dominique rider för att hämta Willem och hem till Sverige. Man sitter där på hästen och kan Willemos brev utan till. Jag tycker det är så himla fint. Jag blir nästan lite kär i honom. Just det, alltså. Ja, han är väldigt... han vet vad han vill. Ja, gud. Alltså, om jag hade varit Willemo, då hade jag gift mig med han i smyg. Ja. Mm. Ja. Ja, och det finns ju tid kvar att göra det i kommande böcker. Ja. Det är som att hon hade en feber i blodet. Ja, om ni gillar oss då så ska ni gå till isfolket.se och klicka på forum och hänga med oss på forumet. Och om ni tycker att forum är omoderna så kan ni hänga med oss i Sagan om isfolket forum på Facebook. Ja, säger jag. Ja, jag vill också att ni ger betyg på Blodshämnd på forumet. Så där, betyg 1-10 på varje bok. Och när vi är klara med det här, vi har gjort 47 avsnitt, då ska vi gå igenom i vilken ordning böckerna kommer och se vilka som är de bästa böckerna och då kanske då till och med de sämsta böckerna i isfolket. Det var nog allt för idag. Var kan folk hitta mer av dig, Kristin? Ja, framförallt på forumet såklart. Då hittar ni mig som Blodshämnd. Ni kan hitta mig på isfolket.se där ibland ska bli inlägg också. Och självklart på Facebookgruppen, där hittar ni mig alltid. Och i den blivande isfolksföreningen då, i framtiden så kommer du att figurera. Ja, förhoppningsvis kommer jag finnas där. Ja, det ska bli så roligt. Mm. Ja, hör av er till mig nu. Ja, hör av er till Kristin. Heja, heja. Vad kan lyssnarna hitta mer av dig, Anna? Ja, man kan hitta mer av mig på min blogg setsunaseras.blogspot.se och på min Facebook-sida setsunaseras. Jag hänger även på Twitter en del och där heter jag Anna Feras. Och ni är jättevälkomna att lägga till mig på Twitter och följa mig på Facebook. Dan, vad hittar man mer av dig så här? Jag finns ju på Facebook som Dan Hörning. Jag är den enda människa som heter så. Jag finns i omnämnda Facebookgrupp. Jag finns på forumet. Jag finns på Twitter som Dan Horning. Och jag gör 3 andra podcasts. Fan of History är den största där jag pratar antik historia. Sen gör jag en om Game of Thrones, ligger nere just nu då, eftersom det är off-season, men vi har gjort några avsnitt och vi kommer göra några till med lite konspirationsteorier och sånt. Och sen gör jag då en massa saker som har med Magic att göra, däribland en podcast som heter Magic Gathering. Tror att alla de här podcasterna finns på iTunes. Och det var allt från oss idag. Ja, då får ni ha det så jättebra tills nästa gång. Och tack så jättemycket Kristin för att du var med. Och tack för att jag fick vara med. Det här var jättekul. Så annorlunda att vara med än att lyssna. Ja, får se vad du tycker sen när du lyssnar. Ja, det. Jättetack för att du ville vara med. Och tack för allt arbete du har gjort. Med forumet och med Facebookgruppen och så. Det har varit fantastiskt. Ja, jag har velat det själv så. Ännu bättre. Så att jag slapp tvinga dig. Nej.
Du kan faktiskt också lyssna på mig och Kristin som har gjort ett avsnitt om isfolket som finns på YouTube-kanalen ju, där vi lägger upp podden Margit Sandemo SE, YouTube-kanalen. Just det, jag hade glömt bort det där faktiskt. Ja, nej, men det tycker jag vi gjorde bra. Vi hade ju inte riktigt Annas kapacitet att producera ljud, så att ljudet på den är nog inte lika bra som på den här podcasten. Det är fortfarande väldigt trevlig lyssning. Ja, så lyssna på den. Ja. Nu ska vi försöka sluta prata. Ja, ha det bra allihopa. Hej då! Hej då! Hej!